dag 4 utan mat. Så. Ändå sett lite kokosnöt någon gång. Någon bit. Okej. Stanna! Att vara här utan mat, ingenting går fort. Alltså, det går så långsamt. Nu. Så jag tycker det är sjukt fint att vara här och jag gillar det här att man var aktiv hela tiden. Att man får gå och hämta ved flera gånger per dag, man får hämta material, man får fiska. Det känns så jävla töntigt när man tittar ut här. Man simmar ut så skitlångt. Ja. Man bara fyller dagsbehoven hela tiden. Det blir ganska kravligt. Det finns ingenting att göra mer än att bara försöka göra livet drägligare för oss själva. Vilket är väldigt givande. Jag gillar det. Jag tycker det är fint här. Börjar det kurra lite i magen nu? Ja, det har det gjort ett par dagar det. Ja, är det en fisk som kommer där borta? Nej men alltså kolla! Vassberg och jag, alltså nu. Oh, har du fått en fisk? Fisk? Nej. Jo. Oh my god. Fan vad roligt. Äntligen ska vi få fisk. Fantastiskt att Thomas och Claes har lyckats få upp en fisk till slut. Det här behövde vi verkligen. Det var helt underbart. Det är ändå härligt att se att man får upp fisk tycker jag. Så jag börjar känna att det börjar bli dags att kanske man börjar fiska lite mer. Och börja få upp lite mat. Jag tror gruppen behöver det snart. Ska vi grilla den här? Kör på. Stengrillad fille. Maestro, du får ta... Vad är det? Första biten. Ja, det är första biten. Hjärnan bakom fisken. Det är ingen som vågar hugga in utan dig. Mm. Är det gott? Går det att äta den där? Åh, oh, gud vad... Jättegott. Allt blir... Alltså, hungern är den bästa kryddan, så är det bara. Ja, fisken var helt godtagbar faktiskt. Den gick att äta. Det var inget fel på den. Vi smakade så nästan lite... Den var jättegod. Makrill. Och jag gillar knappt fisk hemma liksom. Men jag tyckte den var väldigt, väldigt god. Så jag skulle vilja ha mer. Det finns ingen mer fisk just nu. Visst fyller du imorgon? Ja. Mm. 26 skulle jag säga. 36 år. 36? Ja. Va? Vassberg, vad gjorde du när du var 36? Det kommer jag fan inte ihåg. Men... Var det full tävlingskarriär då? Nej. Nej, då hade jag lagt av. Jag måste fråga dig, vilket av dina OS-guld är du mest stolt över? 5 milen i Sarajevo kanske, eller stafetten kanske där. Alltså? För då hade Sverige missat några stafetter. Det var kul i varje fall. Ja. Men VM-guld då? Ja, det är ju VM-veckan i Oberstdorf. För det tog ju 2 guld och 2 silver. Du vet att det är jävligt mäktigt, va? Ja, det är fler som har gjort likadant. Men... Det är inte många som har gjort likadant. Ja, jävla stycken. Helvete. Jag älskar fan dig. Det är fler som har gjort likadant. Fan vad roligt. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!